Var är min mössa? Min mössa? Nej, vi får skita igen. Sådär, ja. Och jag slog mig i benet i morse, förstår du? Så jag behöver använda käpp hela julen. Jag kan inte hjälpa till så mycket. Okej. Men vi kan tända ljuset till att börja med. Ja. Det är en sak som vi gillar, att tända ljuset. Men ja, du går nog spara på de rosa. Vi har inga rosa kvar. Men den gick ändå som man vill ju. Ja. Superduper! Men nu tycker jag... vi ska ta och öppna våran lilla lucka. Och det är den 10:e. Du har den ut och in. Ut och in. Men det fixar jag då. Ja, medan jag öppnar luckan. Det är jag ska på. Så länge jag kan få mig. I det här fallet är nummer 10. Och jag hittar knäck. Gott med knäck. Så har du knäck? Ja, det är mitt favorit. Jag älskar verkligen knäck. Aj, mitt ben. Men då får vi plocka upp det. Jag är väldigt sugen på lite godis nu den 10:e. Vi får plocka upp. En nyckel. Jag får en. Du kan ta den. Så kollar vi på stjärnan så länge. Stjärnan? Ja. Tittar vi på. Nu då. Hälsningar, svenska kocken. Åh, svenska kocken. Det är ju en kapa. Det är ju... Kom, det kan vara en del. Håll den. Håll den. Så. Där är jag kanske. Det är en del. Jo, men... Har vi fått en ny del? Det är perfekt. Tog det lite på. Fast du, vi måste planera hur vi ska gå. Med den här lilla julhunden. Vi måste planera här. Hur vi ska gå. Ja. Först kommer vi att gå förbi tomtegårdarna. Sen markägarens stuga. Granskogen. Sen kommer vi gå, vad står det där? Kulgränden. Och sen lilla kullen. Och ängen. Trissi. Och täcka fyrskogen. Ja. Sen är vi ju framme. Sen är vi boden där. Nu behöver vi inte den. Vi kommer ändå inte gå. Men det är ju 24. Ska vi ju ändå till kristhuset. Och det var det vi inte visste. Det är ju bra att kristhuset ligger där. Ja. Men då går vi ut på upptäckten. Men vi måste jag kan... Nu! Jag säger att jag är ganska trött. Klockan är 12. Och vi går upp och lägger oss. Sen, jag var tyst för jag tog tomten och sommaren. Jag vill inte sova innan jag är slut.